Det är så här att jag köpte butiken 95 och har drivit den i nästan 18 år efter mina koncept. Och då köpte Beidar den av mig 2013. Och övertog den och nu har han ändrat om affären till det mycket bättre och jag märker redan nu att kundtillströmningen är bra, mycket högre. Hej, det är jag Beidar. Jag är ny ägare till SD Österbåk och Spel. Jag har tagit över efter Micke. Jag har den i värld att byggt om butiken. Hoppas på det bästa. Här har blivit jätteljust och trevligt. Vad ska jag med oss här? Tycker jag har mer folk nu. Ja, känns det bra? Ja, det känns jättebra. Mycket, mycket ljust och fint. Det är som natt och dag. Toppen. Jag heter Olle. Jag har gått här i många år och spelat. Och nu fortsätter jag även här till den nya ägaren. Och jag tycker att inredningen här inne i spelhålan så kallat är mycket bra.